Hej och god kväll. Klockan har slagit 20.00. Varmt välkomna till Studio APG 29.nu. Det är så roligt att du har hittat hit ikväll igen till Studio APG 29. Och jag som tycker att det är jätteroligt heter Christer Åberg. Christer Åberg som har hand om den här bloggsajten här, apg29.nu. Varmt välkommen. Jag tänkte det här när jag säger roligt, så är man i Norge och säger roligt, då betyder det att man är lugn. Men här betyder att man har det kul alltså. Och är man orolig i Norge, då är man olugn så att säga. Och det är ju likadant i Sverige. Och så är det rätt så märkligt att det heter orolig i Sverige. Men när man är orolig. Och rolig när man har det kul. Jaja, så är det. Vi ska väl inte reda ut det svenska språket här just nu. Men vi ska tala och sjunga om Herren Jesus Kristus. Nu har jag sänt en hel del livesändningar och videosändningar på Facebook här på internet, och sen har jag laddat upp det på YouTube. Man kan göra det enkelt genom en online-tjänst som jag prenumererar på och betalar på, så får man över till YouTube på ett enkelt sätt. Och så det har inte blivit så att jag skrivit så, och sen har jag lagt in det på min bloggsajt APG29. Så det har inte alltid blivit så många skrivna artiklar sista tiden. Men det blir det, va? Men inte lika mycket som det har varit innan. Och jag ska försöka skriva en hel del artiklar nu framöver. För det händer en hel del intressanta saker. Tråkiga saker. Det är att vi behöver verkligen lyfta fram att människor behöver Jesus Kristus. Utan Jesus skulle människor inte klara sig på något vis. Så vi måste verkligen lyfta fram att människor, sådana som du och jag, verkligen behöver Jesus Kristus. Annars klarar man sig inte. Det är omöjligt att klara sig utan Jesus. Så honom behöver vi verkligen lyfta fram i den tid vi nu lever i. Vi lever faktiskt i en profetisk tid. Det hände väldigt mycket och Jesus kommer snart tillbaka. Jag tänkte jag skulle ge mig på en sång här som jag såg här innan sändningen här började. Och jag vet inte om jag klarar av att sjunga den, men jag kan ju försöka i alla fall. Vi är och kämpar i Guds här, med seger som till stridsted bär. Mot en mörk och syndfull värld går vi fram med ordets svärd. Ej någon här oss hindra kan, du med oss gå vår frälseman. I hans namn vi seger få, till att ständigt framåt gå. Snart vi lämnar stridens land och vår kamp är slut. Hemma på den gyllene strand får vi vila ut. Alla de som trogna står under striden här, en gång segerlönen får utav Fadern kär. Trossköld vi bära vart vi går, och ondskans pilar ej oss nå. Till Guds vapen rustning här varje stridsman i kläder. När vi lydnad för vår Gud går modigt fram upp på hans bud. Vi om segerlöfter har för vår dag, halleluja. Snart vi lämnar stridens land och vår kamp är slut.
Hemma på den gyllene strand får vi vila ut. Alla de som trogna står under striden här, en gång segerlönen få utav fadern kär. Är du i striden matt och svag och stundom lider nederlag, Jesus vill dig kraft bete och en härlig seger ge. Sen du med lovsång till Guds land mot ondskans makter kan gå fram, rädda från en evig död, skälla ut ur djupets nöd. Snart vi lämnar stridens land och vår kamp är slut. Hemma på den gyllene strand får vi vila ut. Alla de som trogna står under striden här, en gång segerlönen få utav fadern kär. Oj, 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 oj. Jag vet inte om jag sjöng den rätt, men jag sjöng den i alla fall och spelade på ukulelen, och det kändes ju kul, roligt som vi sa innan. Det var som han, vad hette han, Georg Gustafsson hette han, så en pingstpionjär som var använd av Gud, en väldigt känd pastor. Han var pastor bland annat i Jönköpings pingst. Och jag har hört berättas om att han låg på sitt yttersta döende på dödsbädden. Och så hörde jag berättas om att han hade liksom gått över gränsen eller tittat in i himlen och var ett ögonblick i himlen innan han kom tillbaka igen, eller hur det nu låg till. Men på något vis kom han in i himlen och kunde se hur det var där. Så frågade någon honom, hur var det i himlen? Ja, det var roligt, sa han. Och det liksom, du vet, man kan ha religiöst språk och så här, tyckte som man kan tänka roligt. Du menar härligt? Nej, roligt, sa han. Och jag kan garantera att det kommer bli väldigt kul och roligt i himlen. Och många gånger så har vi som kristna här på jorden, frälsta, vi har kul redan här. Vi får vara med fantastiska saker. Det är inte tråkigt att vara kristen. Nej, när jag blev frälst så fick jag inte massa bördor på mig. Istället lyftes bördorna av. Det är roligt att vara frälst. Det är roligt att vara kristen. Och det är ju något fel liksom att om man är som kristen och går omkring så här sur. Det var någon som sa från talarstolen en gång, vi måste ha mer glädje! Vi måste ha mer glädje! Ja, och han kanske menade väl, men det blev liksom lite märkligt. Dubbelt budskap på något vis. Va? Vi måste ha mer glädje! Och så visade kanske inte det i ansiktet. Men han kanske hade glädje i sitt hjärta trots allt. Annars kan man ju föra över sin själv tråkighet och surhet till andra och säga, folk är så sura här. Och så har man kanske inte riktigt, ja, är man kanske inte riktigt löst och fri själv. Men nu ska vi vara glada här ikväll, för Jesus lever. Han sitter på tronen och han har all makt i himlen och på jorden. Ja, vi kommer fira påsk snart. För min del har jag påsk hela livet, året runt alltså. Sen jag tog emot Jesus har det här varit levande i mitt hjärta, att Jesus har dött och uppstått, att han lever idag. Så det är inte bara några dagar per år jag liksom uppmärksammar det här, utan jag lever i det här hela tiden. Och på samma sätt att när Jesus blev född, det är inte bara jularna jag har det aktuellt för mig, utan jag har det hela tiden att Jesus blev född, att han kom hit till den denna värld som människa, och att han levde här på jorden och gjorde gott och botade alla som var under djävulens våld,
och att han dog för dina och mina synders skull. Enligt skrifterna, enligt gamla testamentets skrifter, att han blev begraven och att Gud uppväckte honom från de döda enligt skrifterna, alltså gamla testamentets skrifter. Och det har jag levande hela tiden. Det är inte bara några dagar per år, utan det är inte heller bara på söndagarna, utan hela tiden, för jag lever i det här att Jesus Kristus har dött och uppstått för mig och att han lever idag. Och på samma sätt kan du också börja leva i det här genom att ta emot Jesus i ditt liv. Och då kommer Jesus in i ditt liv och du blir frälst. Jag ska vara lite frimodig här. Att om det är så, det är inte säkert jag hinner se frågor och sånt där, vad du skriver i kommentarerna här. Se att någon har skrivit här och kanske någon mer här, och det är inte säkert jag hinner se allt om här, men skulle det vara så att jag hinner blicka någon gång här och se någon fråga du ställer, så ska jag försöka svara på den. Men det är inte säkert jag lyckas, men jag ska försöka. Så skriv gärna en fråga och så ska jag försöka se den innan den glimmar förbi här och går vidare här ibland flödet här. Jag kanske ska dra ner det här på något vis så att man kan se det något mer. Vi ska se. Så om du har någon fråga så ska jag försöka svara på den. Under tiden så ska vi sjunga en sång till som jag tycker är underbar. Den här sången som jag ska sjunga nu, den sjöng jag gick när jag var liten, så gick jag inte i söndagsskola, men jag gick i någonting som heter kyrkans barntimma, minior och junior. Och då sjöng vi bland annat den här sången. Och jag förstod inte den, men den gjorde inte mig illa i alla fall. Det gjorde gott i hjärtat. Jag förstod inte när det stod lammet som oss vunnit med sitt blod. Jag förstod inte vad det betydde i kören där. Men det var en härlig sång, en underbar sång. Men nu förstår jag att lammet är Jesus och han har vunnit oss med sitt blod. Han har gjutit sitt blod på Golgata kors och hans blod rena från alla synder. Och innan jag sjunger den här sången så ska jag bara dricka lite från den här. Det är ingen reklam för någon viss hamburgerställe här nu, men jag och dessa var där innan. Och drack just nu den amerikanska nationaldrycken som är Coca-Cola. Och Coca-Cola, det vet du att det kan man tvätta toaletten med. Så jag hoppas det går bra för mig trots att jag dricker den. Oh, nu blev det fel dur. Nu ska jag ta rätt dur. Där har vi den. Oh, hur saligt att få vandra hemåt vid vår faders hand. Snart vi slutar ökenfärden och gå in i Kanaans land. Härligt sången där ska brusa, stark som dånet av en vattuflod. Äran tillhör Gud och lammet som oss vunnit med sitt blod. Här vid älvarna i Babel tystnar ofta nog vår sång, men vi väntar bättre dagar i Jerusalem en gång. Härligt sången där ska brusa, stark som dånet av en vattuflod. Äran tillhör Gud och lammet som oss vunnit med sitt blod. Intet mörker där skall vara, inga tårar, ingen nöd, ingen synd och ingen plåga, ingen djävul och ingen död. Härligt sången där skall brusa, stark som dånet av en vattuflod. Äran tillhör Gud och lammet som oss vunnit med sitt blod. Här vi skiljas ifrån varandra, här är möda, sorg och strid, men ut
i den gyllne staden, snart vi mötas fort i frid. Åh, härligt sången där ska brusa, stark som rånet av en vattenflod. Äran tillhör Gud och lammet som oss vunnit med sitt blod. O må ingen bli tillbaka här i denna mörka värld. Må vi alla där få mötas efter slutad pilgrimsfärd. Åh, ära, la, da, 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 da. La, na, na, la, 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 la. La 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 la. Åh, härligt sången den ska brusa, stark som dånet av en vattenflod. Äran tillhör Gud och lammet som oss vunnit med sitt blod. Äran tillhör Gud och lammet som oss vunnit med sitt blod. Jesus dog för våra synder. Jesus föddes hit till jorden av denna anledningen, för att rädda oss från synderna. Så när Jesus dog på korset, så var det ju egentligen, det var ju ingen olyckshändelse att det gick fel i Guds plan, utan det var Guds plan att Jesus skulle dö på Golgata kors, för att köpa oss fria från synderna, för att köpa dig och mig. Då han göt sitt blod på korset på Golgata kors. Så det ingick Guds plan. Jesus skulle dö på korset och försona oss med Gud. Och det var ju så här att när Jesus säger till sina lärjungar att han skulle dö på ett kors i Jerusalem, så gick ju Petrus emot detta, att inget skulle hända honom. Men då säger Jesus, gå bort ifrån mig Satan. Så Satan ville försöka hindra alltså att Jesus skulle dö på korset. Därför Satan visste att då skulle han bli besegrad alltså. Men det ingick i Guds plan att Jesus skulle dö på korset för att besegra Satan och alla demoner, avväpna demonerna och försona dig och mig med Gud och köpa oss fria, oss människor fria med sitt blod, genom sin död på Golgata kors. Så korset är en verklighet, och korset är något väldigt viktigt och betydelsefullt. Utan kors, ingen uppståndelse. Om inte Jesus hade dött på korset för dig och mig, så hade han inte kunnat bli begraven och 3 dagar senare uppväckas från de döda. Det hade varit en omöjlighet. Så utan kors, ingen uppståndelse. Men nu har Jesus uppstått ifrån de döda och han har vunnit en evig seger. Och därför finns det frälsning för dig och mig. Därför kan vi få leva i Jesu Kristi underbara seger. Och då när människor tar emot Jesus, så får de sina liv förvandlade. De blir frälsta, härligt frälst. De får sina synder förlåtna. Frälsning betyder räddning, att man har blivit räddad. Genom tron på Jesus har du blivit räddad från att gå evigt förlorad. Utan Jesus Kristus så är alla människor förlorade. Det bästa jag säger det igen. Utan Jesus Kristus så är alla människor förlorade. Alla. Men det var ju därför Jesus kom, för att rädda människor. Så när vi tar emot Jesus, som Herre i våra liv, då blir vi räddade. Då är vi inte förlorade längre. Då är vi funna. Då är vi hittade. Då är vi räddade. Vi är befriade. Vi har blivit Guds barn. Vi har blivit frälsta, räddade. Så det är viktigt att ha klart för oss att alla människor är förlorade. Men när man tar emot Jesus Kristus blir man räddad. Jesus är till för alla människor.
Bäst jag säger det en gång till. Jesus är till för alla människor. Och Jesus dog för alla människor. Jesus uppstod för alla människor. Frälsningen är till för alla människor. Så vem du än är, om du är en människa, så kan du ta emot Jesus idag och bli frälst. För Jesus är till för dig. Så nu har vi kommit fram till joddling. Nu ska vi joddla här. Jag hoppas du kan joddla. Och vi ska strax visa våra joddlingskunskaper här. Var med och häng med. Så välkommen tillbaka. Jag var ju tvungen att ha lite introduktionen här, eller loggan här, APG29-loggan här, dramatiska loggan, så vi alla vaknar till. Det är väldigt roligt, väldigt kul att du är här och besöker den här kanalen, Studio APG29 med mig. Christer Åberg heter jag. Ska vi se om vi får fram mitt namn där, Christer Åberg. Och det är jag som har den här bloggsajten. APG29.nu. Innan den här loggan som visade här nu för några sekunder sedan, så lovade jag att vi skulle joddla. Jag lovade att vi skulle joddla. Jag hoppas, jag vet inte om du kan joddla, men försök häng med här, för att jag behöver nog all stöd i världen jag kan få när det gäller joddlingen här. För jag kan ju inte joddla. Men du kan ju hjälpa mig. Jag har flyttat in i Halleluja gatan, pris för Gud. Och där lever jag med Jesus varje dag. I... ja, nu satte jag mig någonting i halsen, eller jag vet inte vad som hände. Men var icke oroliga, för nu kommer vi snart igång. I min faders hus jag jublar fri från lagens krav och bud. Här är frälsta syndare av alla slag. Det är så här, om du är frälst och du är fri från lagens krav och bud. Och jag jublar högt av glädje, jag delar det hit. Jag är jätteglad för Jesus frälste mig. Jag har blivit en glädjespridare, jag delar det hit. Så pass på dig så jag icke smittar dig. Det var väl inte så svårt, vi får ta det en gång till. Och jag jublar högt av glädje, jag delar det hit. Jag är jätteglad för Jesus frälste mig. Jag har blivit en glädjespridare, jag delar det hit. Så pass på dig så jag icke smittar dig. För att komma in i huset må du badas i hans ord. Du må tvättas ren från varje syndafläck. Sedan kommer du till salen, till de frälstas jubelbord, som ett fader, son och helig ande är ett. Och jag jublar högt av glädje, jag delar det hit. Jag är jätteglad för Jesus frälste mig. Och jag har blivit en glädjespridare, jag delar det hit. Så pass på dig så jag icke smittar dig. Här finns ingen plats för skvaller, avundsjuka och förtal. Endast tack och lov och pris till Herren kär. Sång och dans till sträng musik med profetia, tung och tal. Det är luft av äkta pingste atmosfär. Och jag jublar äkta glädje, jag delar det hit. Jag är jätteglad för Jesus frälste mig. Och jag har blivit en glädjespridare, jag delar det hit. Så pass på dig så jag icke smittar dig. Och jag jublar högt av glädje, jag rullar det hit. Jag är väldigt glad för Jesus frälste mig. Och jag har blivit en glädjespridare, jag rullar det hit. Så pass på dig så jag icke smittar dig. Du som bor på Klagogatan i ett trångt och fattigt hus, och som lever helt på svälter dödens rand. Kom till Halleluja gatan, där till Segerpalmes hus får du sjunga jubelsång om himlens land. Och jag jublar högt av glädje, jag rullar i. Jag är jätteglad för Jesus frälste mig.
jag har blivit en glädjespridare. Jodelariri, så pass på dig så jag icke smittar dig. Får jag jubla högt av glädje, jodelariri. Jag är jätteglad för Jesus frälste mig. Jag har blivit en glädjespridare, jodelariri. Så pass på dig så jag icke smittar dig. Oj, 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 oj. Ja, nu kanske du sänder en jodlarkurs till mig. Men jag har haft en jodlarkurs på min hemsida, bloggsajt apg29.nu, som jag hade hittat någonstans. Och den är någonstans långt, långt tillbaka i artiklarna. Men det går kanske hitta den. Man får väl söka på jodlarkurs, så kommer du till den. Så kan vi lära oss jodla, du och jag. Jodla. Och jag jublar högt av glädje. Ja, för Jesus Kristus frälste mig. Jag har blivit en glädjespridare. Så pass på dig så icke smittar dig. Vet du, tron på Jesus smitta. Det smittar av. Det är något härligt, det är härligt och underbart. Och vara frälst och tillhöra Jesus Kristus. Jag blev frälst när jag var 20 år gammal. Det är alltså för, ja, det är cirka 34 år sedan. Och hela mitt liv blev förvandlat alltså. Jag har sagt det gång på gång. Och det är väldigt viktigt att säga att det är inte på grund av att det var så trevliga människor i kyrkan. I Pingstkyrkan där jag blev frälst, i Ljungby. Utan, och inte heller på grund av läran eller att det skulle vara något religiöst eller så. Det var inte det som frälste mig. Utan det var en person, en levande person, en uppstående person. Jesus Kristus. Jesus uppstod på påskdagen. Han är uppstånden ifrån de döda. Och han har all makt i himlen och på jorden. På grund av att Jesus har uppstått så kommer de som har dött i tron på Jesus också uppstå. Också uppstå med sina kroppar. Och Bibeln säger också att de som då lever kvar här på jorden, när de uppstår från de döda, så kommer de som lever kvar här på jorden förvandlas. Och ryckas upp den dagen då de här uppstår. Och ryckas upp tillsammans med dem som har uppstått för att möta Jesus i skyn. Och sedan ska de alltid få vara hos honom. Så Bibeln talar om ett uppryckande. Och det är ju riktigt och verkligt. För när ser man på Jesus så dog han. Och det kommer troende med att göra, så många kommer göra det, förutom de som blir uppryckta när de är levande då och lever fortfarande. Så kommer ju alla dö och läggas i graven. Och det gjorde ju Jesus, han dog och lades i graven. Och det kommer vi med att göra om inte vi hinner bli uppryckta innan dess. Och Jesus uppstod och då kommer vi också göra uppstå. Och Jesus togs upp till himlen. Och det kommer vi också göra genom ett uppryckande. Så vi ser att det är helt logiskt när vi tittar på Jesus. Han har gått för oss, han har visat oss, han har dött och uppstått och det kommer vi med göra. Och han har tagits upp till himlen och det kommer vi med få vara med om, ett uppryckande. Möta Jesus i skyn och för alltid ska vi då vara hos honom. Det är vad Bibeln säger, det är vad Bibeln lär. Så det är bara att se på Jesus, vad han har varit med om. Då kommer vi förstå att vi också kommer vara med dem likadant som Jesus. Han har gått före oss. Han har uppstått. Skulle inte finnas någon uppståndelse ifrån de döda, då har ju inte Jesus uppstått. Och då kommer vi inte heller uppstå. Men nu vet vi att Jesus har uppstått. Och på samma sätt vet vi att det kommer finnas ett uppryckande. Därför Jesus har ryckts upp till himlen och satt sig på Guds faders högra sida. Och vi kommer också få ryckas upp till himlen. Och för alltid vara hos Jesus Kristus. Och sen vet vi att Jesus ska komma tillbaka till jorden.
Och då kommer vi vara med honom när han kommer tillbaka till jorden. Då kommer vi tillbaka till jorden tillsammans med Jesus. Och Jesus kommer sätta sig på kung Davids tron i Jerusalem och regera över hela världen i det här tusenåriga riket, som kommer vara ett judiskt rike faktiskt, ett judiskt kungarike. Och om jag förstår rätt så kommer vi som är frälsta vara med Jesus och regera tillsammans med honom. Om jag förstår rätt. Så vi har spännande tider framför oss som tror på Herren Jesus Kristus. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Ja, det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Vill du från syndernas börda bli fri, i blodet finns kraft, frälsande kraft. Vill över synden du segrare bli, i blodet finns underbar kraft. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Vill du åt Jesus hans ärende gå, i blodet finns kraft, frälsande kraft. Vill du bland jublande skaro här stå, i blodet finns underbar kraft. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Ut i lammets dyrbara blod. Amen och halleluja, var det någon som skrev här. Underbart. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Och lammet är Jesus. Och blodet är det blod som han göt på Golgata kors. Och hans blod rena från all synd. Ja, du tittar på studie APG 29. Det är alltså en studie som jag har gjort från mitt vardagsrum här i Äng där jag bor. Äng ligger mellan Nässjö och Jönköping. Så att Emil från Nässjö, studie APG 29. Jag heter som sagt Christer Åberg och här får du se loggan till och med som jag har här. Jag tycker den är helt underbar. Ja, den var väl inte så dålig, var den loggan. Den har jag gjort på internet, någon online-tjänst på internet och sen laddat ner. Den kostade 5-6 dollar. Ja, jag kanske ska försöka leta upp någon ny till det där så vi förnyar oss. Vi får se vad som händer och fötter och allt det här, du vet. Ja, vi närmar oss påsk och det är ju en fantastisk högtid. Påsk är ju något som fanns innan Jesus dog och uppstod, judarnas påsk. Ni vet där de strök blodet på dörrposterna, egyptierna, judarna. Israeliterna var
slavar där, fångna och slavar, så strök de blodet på dörrposterna för att de skulle då bli fria. Och när då dödsängeln gick igenom där, så skadas inte de förstfödda. Men alla som inte hade blodet strykna på sina dörrposter, så dog alla förstfödda. Men de som hade lammets blod stryket på dörrposterna blev alltså räddade. Och på samma sätt blir ju du och jag räddad genom Jesu Kristi blod. Då vi tar emot honom blir vi frälsta och räddade. Jag är 54 år snart. Jag fyller den 23 april. Maj fyller min dotter år den 29 maj. Och men jag har det här aktuellt för mig. Det är 34 år sedan jag blev frälst ungefär. Men jag har det aktuellt. Det är lika levande för mig idag. Då jag tog emot Jesus och fick min synd förlåten. Du vet, jag hade synder i mitt liv. Och alla människor som inte är frälsta, som inte har Jesus, alla människor är syndare. Alla har syndat. Det står ju så i Bibeln att alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Alla har syndat. Så att ingen kommer undan. Jag har syndat. Och du har syndat. Dina vänner, bekanta, grannar. Ja, alla människor som går på den här jorden har syndat. Alla människor som föds har föds med benägenheten att skilja mellan gott och ont. Och då blir resultatet av att de väljer att synda. Så alla väljer förr eller senare att synda. Och synd är att inte ha Jesus, att inte tro på Jesus, att inte vara frälst. Då är man en syndare. Och som resultat av att man inte har Jesus och är syndare, så gör man synd. Man gör dåliga saker. Så alla människor har syndat. Det står i Bibeln att alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Alla har syndat. Och då jag tog emot Jesus den gången, fick jag min synd förlåten. Jag fick gemenskap med den levande Guden. För Jesus är den enda vägen till Gud. Han är den enda vägen till Gud. Det finns inga andra vägar. Jag kom i kontakt med lite nyandlighet innan jag blev frälst. Typ meditation och såna här saker, va? Buddhism och lite så här annorlunda saker. Karate tränar jag väldigt mycket. Men det kunde inte frälsa mig. Jag fann inte Gud genom det här. Det var endast genom Jesus Kristus jag blev frälst. Och jag hade egentligen haft en längtan i mitt inre efter Gud en längre tid. Men jag förstod inte hur det skulle gå till. Jag förstod ju inget av det här. Ingen hade berättat för mig om Gud och Jesus. Men Gud sökte mig. Han hade lagt ner en längtan i mitt hjärta efter honom. Och Gud har lagt ner längtan i alla människors hjärtan efter honom. Efter evigheten i sina hjärtan. Har Gud lagt ner i människors hjärtan evigheten. Och det är längtan efter Gud. Att ha gemenskap med Gud. Det finns nedlagt i varje människa. Men om människor inte får höra talas om Jesus. Och får veta vem han är. Så vet de ju inte hur de ska fylla den här längtan. Hur de ska finna Gud. Då kanske de tillber en sten eller en avgudastaty. Eller de kanske tillber något annat eller gör några religiösa övningar som yoga och zenbuddhism och sånt där, va? Olika meditationsteknik och annat. Okult kan de hålla på med. Shamanism och allt möjligt, va? Om de inte får veta att det är Jesus som frälser och att det är Jesus som är enda vägen till Gud.
Och därför behöver vi som är frälsta och tror på Jesus och har fått våra liv förvandlade, vi behöver verkligen berätta för människor om Jesus. Att det är Jesus som människor längtar efter. Att det finns nedlagt i alla människors hjärtan. Det finns nedlagt i ateistens hjärta. Det finns nedlagt i muslimens hjärta, i shamanismens hjärta, i naturfolks hjärtan och rika människors hjärtan. Bankrånarnas hjärtan och vanliga Svenssons hjärtan. Det finns nedlagt i vem du än är. Om du är en människa så är det nedlagt i ditt hjärta. Att du har en längtan efter evigheten. Evigheten i ditt hjärta. Och det är alltså att du längtar efter Gud. Ditt hjärta längtar efter att få gemenskap med den levande Guden. Han som har skapat himlarna och jorden. Detta finns nedlagt i dig. Evigheten i ditt hjärta. Det är inte så att Gud bor automatiskt i ditt hjärta. Det gör han inte. Men det finns någonting i ditt inre. Som längtar efter Fadern, som har skapat dig och mig, som längtar efter Gud, som har skapat dig och mig, eller som längtar efter Gud som har skapat allt det här stora. Och då du tar emot Jesus och bekänner honom som Herren och tror att Gud har uppväckt honom från de döda, då flyttar Gud, himlarnas och jordens skapare, flyttar in i ditt hjärta och bor där. Gud själv kommer in i dig. Men Gud själv kommer först in i dig då du tar emot hans son Jesus Kristus. Så Gud bor inte automatiskt i alla människor, så är det inte. Utan man måste ta emot honom. Och enda sättet att ta emot Gud är att man tar emot hans son Jesus Kristus. För den som har sonen, han har fadern. Den som har tagit emot Jesus har alltså evigt liv. Då kommer Gud själv in i dig genom den helige ande och bor i dig och föder dig på nytt och gör dig till en ny skapelse. Det var det som skedde i mitt liv då jag tog emot Jesus när jag var 20 år. Då jag böjde mina knän vid första bänk i Pingstkyrkan i Ljungby. Den är ombyggd nu, men då liksom var det en gammal pingstkyrka. Jag böjde knä där, tog emot Jesus. Det var folk som la sina händer på mig, bad för mig och bad för mig. Så jag fick be efter det. Jag tog emot Jesus Kristus med min mun, med mina ord. Och jag sa direkt högt till Jesus, jag tar emot dig nu och bekänner dig som min Herre. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Förlåt alla mina synder. Och du vet, Jesus kom in i mitt hjärta. Han födde mig på nytt och gjorde mig till en helt ny människa. Jag fick alla mina synder förlåtna. Och frälsningens under var ett faktum. Och frälsningens under skedde i ett ögonblick. Det bara skedde då jag tog emot Jesus. Jag själv kunde inte frälsa mig. Utan det var Jesus Kristus som frälste mig. Det var han som gjorde miraklet. Inte pastorn som bad för mig. Ingen annan i den kyrkan gjorde miraklet. Inte min kompis som tog med mig till pingstkyrkan. Bönen gjorde inte miraklet, utan var den levande Jesus, Guds son, som kom in i mitt hjärta som gjorde miraklet. Det var han som frälste mig. Det var han som förlät min synd. Det var han som födde mig på nytt och gjorde mig till en helt ny människa. Han gjorde mig till en ny skapelse. Han gjorde mig till ett Guds barn. Så det var alltså ett mirakel av utan motstycke som skedde där. Då jag tog emot Jesus Kristus och blev frälst. Det är alltid ett mirakel då någon tar emot Jesus och blir frälst. Det är det största mirakel som kan ske i en människas liv. Och det här miraklet kan du inte spela fram. Du kan inte ta på dig religiösa kläder och låtsas att du är frälst och bete dig fromt och heligt. Det funkar inte. Utan Jesus själv måste komma in i ditt hjärta. Du behöver alltså ta emot Jesus att du blir frälst. Du blir inte frälst förrän du tar emot honom. Du kan gå på alla möten i kyrkan. Du kan vara med i alla sångkör och bönemöten och allt vad det är.
Men om du inte tar emot Jesus så blir du inte frälst. Du måste ta emot personligen Jesus Kristus. Du måste ha en personlig tro med Jesus Kristus. För han vill vara din personliga Herre och frälsare. Jesus lever idag. Han är uppstående ifrån de döda. Och han har all makt i himlen och på jorden. Och det är denne Jesus som du kan ta emot. Och denne Jesus, när du tar emot denne Jesus, då sker undret. Det är ett faktum i ditt inre. Du blir född på nytt. Du blir frälst. Du blir ett Guds barn. Och det här undret, det här miraklet, skedde i mitt liv då jag tog emot Jesus. Jag är väldigt noga med att berätta detta för människor. Och jag kommer vara noga med det här så länge jag lever. Att berätta enkelt om Jesus Kristus. Och att du blir frälst. Frälst när du tar emot honom. Måste dricka något. Du blir frälst då du tar emot honom. Och du tar emot honom med din mun, med dina ord. Du säger högt och tydligt direkt till Jesus Guds son. Jag tar emot dig nu och bekänner dig som min Herre. Och jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Och det här är, när du tar emot Jesus så är det ju en omvändelse. Du vänder dig till Jesus och säger direkt till honom. Jag tar emot dig nu Jesus. Och då när du gör det så kommer Jesus in i ditt hjärta, in i ditt liv. Och frälser dig och föder dig på nytt. Och gör allting nytt. Frälsningens under, räddningens under är ett faktum. Det är ett mirakel när någon blir frälst. Det är ett mirakel när någon tar emot Herren Jesus Kristus. Vi sjunger sång efter loggan här. Ja, Christer Åberg heter jag. Jag har den här bloggsajten apg29.nu. Och nu ska jag sjunga en sång, se om jag kommer ihåg den. Jag har en sång här, jag vet inte om jag måste se texten på den. Vad kan den vara någonstans? Ja, jag har den här så jag inte gör bort mig här. Jag såg den innan här men jag hittar inte den nu. Den finns säkert någonstans här. Ska jag försöka sjunga den från minnet? Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Om med Jesus hade vunnit, vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Om Jesus hade vunnit, vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Han frälste mig, han frälste mig, han frälste mig, han frälste mig. Om Jesus hade vunnit, vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Om Jesus hade vunnit, vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Han frälste mig, han frälste mig, han frälste mig, han frälste mig. Om Jesus hade vunnit, vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Han frälste mig, han frälste mig, han frälste mig, han frälste mig. Om Jesus hade vunnit,
Vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Oh, vilket tryck det blev. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Du vet, när man är frälst av Jesus Kristus, man har blivit frälst, då har man inte mungiporna så här. Man är glad. Därför att man är det. Därför man har ju blivit räddad från att gå evigt förlorad. Det är ju fantastiskt. Jesus, du är konung mitt ibland oss. Du har makten i din hand. Du har övervunnit allt det onda. Du har lossat dödens band. Du är konung, konung i all evighet. Du är konung, konung klädd i härlighet. Du är konung, och din äran i all evighet. Jesus, du är konung mitt ibland oss. Du har makten i din hand. Du har övervunnit allt det onda. Du har lossat dödens band. Du är konung, konung i all evighet. Du är konung, konung klädd i härlighet. Du är konung, och din är äran i all evighet. Jesus, du vann seger. Jesus, du vann seger. Du bar min synd på korset, min sjukdom i din kropp. Jesus, du vann seger. Jesus, du vann seger. Tack Jesus, din seger gäller mig. Jesus, du vann seger. Jesus, du vann seger. Du bar min synd på korset, min sjukdom i din kropp. Jesus, du vann seger. Åh, Jesus, du vann seger. Tack Jesus, din seger gäller mig. Tack Jesus, din seger gäller mig. Jag vill be tillsammans med dig. Har du ännu inte tagit emot Jesus, så vill jag uppmuntra dig till att ta emot Jesus. Och hur går det till att ta emot Jesus? Jo, jag har sagt det. Du tar emot Jesus med din mun. Du säger direkt till Jesus: Jesus, jag tar emot dig. Och bekänner att du är Herren. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. I det ögonblicket du gör det, du säger direkt det till Jesus, då blir du frälst. I Romarbrevet 10:9 står det så här. Det står exakt så som jag faktiskt säger. Att du ska bekänna Jesus som Herren och tro i ditt hjärta att Gud har uppväckt honom från det döda. Jag ska bara hitta det här. Romarbrevet 10:9. Då står det så här, Romarbrevet 10:9. För om du med din mun bekänner, med din mun bekänner, din mun
högt. För om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, ska du bli frälst. Bibeln säger det. Som du med din mun bekänner att Jesus är Herren och du tror i ditt hjärta att Gud har uppväckt honom från de döda, då ska du bli frälst. Då blir du frälst. Alla dina synder blir förlåtna. Du blir född på nytt. Ja, men är det så enkelt? Måste jag inte göra massa saker? Ja, det är så enkelt. Och du måste inte göra massa saker. Rättare sagt, du ska inte göra massa saker. För du kan inte göra någonting åt detta. Du kan inte göra så att du blir frälst genom att göra massa saker. Det är fullständigt omöjligt. Det är fullständigt omöjligt. Det funkar inte. Men det som funkar, det är att du tar emot Jesus Kristus med din mun. Jesus, jag tar emot dig nu. Och bekänner dig som Herren. Och jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Då sker miraklet. Då sker frälsningens under. Och det är detta jag vill rekommendera dig att göra. Där du är och befinner dig just nu, där kan du ta emot Jesus. Var du än är någonstans. Och är du en människa, så kan du ta emot Jesus och bli frälst. Säg efter mig om du vill ta emot Jesus nu, så ska jag be en bön. Säg efter mig direkt till Jesus. I den här bönen så tar du emot Jesus och blir frälst. Jesus, säg efter mig. Jesus, jag tar emot dig nu och bekänner dig som Herren. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Amen. Du gjorde ju exakt så som det står i Bibeln. Men åt alla dem som tog emot honom gav han makt att bli Guds barn. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och tror i ditt hjärta att Gud har uppväckt honom från de döda, ska du bli frälst. Så nu har du gjort detta. Du har sagt detta till Jesus. Vad är du nu då? Du är frälst. Du är ett Guds barn. Du har fått evigt liv. Du har fått alla dina synder förlåtna. Hör gärna av dig och berätta att du tagit emot Jesus och blivit frälst. Gud välsigna dig rikligen. Jag välsignar dig i Herren Jesu Kristi namn. Jag välsignar dig, medmänniska, i Jesu Kristi namn. Fader, möt mina vänner. Rör vid dem var och en. Kom med helgande och kraft över dem. Kom den helgandes kraft över dem. Kom med hälsa och läkedom och befrielse och frihet och upprättelse. Omsluten på alla sidor. Jag tackar dig, Fader, i Jesu Kristi namn. Amen. Tack att du varit med och lyssnat och tittat på det här programmet med mig, Christer Åberg. Och jag är oerhört glad över att jag får på det här viset komma hem till dig och sjunga, spela och berätta om min Jesus och be med dig. Både att du tar emot Jesus, blir frälst och be för och med dig. Det är underbart. Gud välsigna dig. Och jag ska avsluta med en sång. Och sedan är den här sändningen, livesändningen från APG, Studio APG 29 slut. Och vi hörs igen en annan kväll. Det är möjligt att vi syns ikväll, imorgon kväll igen. Det kan hända att vi syns också på dagen. Du får hålla ögonen öppna. Jag har inte gjort så här att jag annonserar direkt de här livesändningarna. Därför att, men jag kommer nog göra det framöver. Annonsera livesändningarna så du vet exakt när de kommer att vara. Så kan du säga till dina vänner och bekanta. Och dela de här live-videorna med dina vänner.
med dina övriga Facebookvänner och bekanta, så fler kommer få höra det här underbara budskapet om Jesus Kristus. Vi tar den här sången till slut. Gud välsigna dig. Tack att du har tittat och lyssnat på det här programmet. Jag kan minnas en tid i marken, utan mening levde jag då. Men så hörde jag rösten av honom, som vill visa den väg vi ska gå. Han är min sång och min glädje, och han är min Herre och Gud. Jesus i dina händer jag vilar till livets slut. Efter den yttersta dagen i det nya Jerusalem, då böjer jag mig inför honom. Och han säger välkommen hem. Och han är min sång och min glädje, och han är min Herre och Gud. Jesus i dina händer jag vilar till livets slut.